Hej, jag ska prata lite med Nadja Forsman som är chefsjurist på Help om en av förbättringarna i villkoren för elektrikernas juristförsäkring, nämligen att medlemmarna nu har hjälp med obegränsat antal juristtimmar. Tidigare var ju den begränsningen, det fanns ju en begränsning då, på 15 timmar. Precis. Men sen 1 januari nu så är det ändrat till obegränsat. Mm. Varför har Help valt det här? Ja, vi har haft, det har ju varit 15 timmar rådgivning per år som har gällt tidigare. Och det är en begränsning vi har haft, men vi har inte använt oss av den begränsningen. Utan har en av medlemmarna kommit in med ett problem till oss, så har vi handlagt det ärendet till faktiskt att vi har löst det. Och det är någonting som vi har kommunicerat ut till medlemmar. Frågar de oss hur många timmar jag har kvar, så säger vi alltid nej, men vi kommer hjälpa dig tills det här är löst. Och det är någonting som vi vill att alla medlemmar också ska veta om. Att vi faktiskt hjälper tills ärendet är löst. Och därför så väljer vi att vi helt enkelt öppna med det i våra villkor. Att det är obegränsat antal timmar. Mm. För vi har upplevt att vissa medlemmar ringer in och undrar hur många timmar har jag kvar. Man är kanske lite rädd för att vända sig till oss och känna risken att man liksom gör av med sin tid. Kanske vill vänta om det skulle hända någonting där man verkligen behöver juristen, så kanske man inte ringer in den lilla frågan. Vi vill liksom göra öppet för medlemmar att ring till oss i både stort och smått. Det kostar ingenting, det finns där. Mm. Så man betalar ju aldrig någonting för den hjälp man får? Nej, utan det är helt kostnadsfritt för det. Vad skulle du säga att den allra största fördelen är då för den enskilde medlemmen med att man har obegränsad hjälp? Ja, det är ju tydligheten, att det verkligen syns utåt till alla medlemmar att det är obegränsade antal timmar. Att man kan ringa till oss hur mycket som helst, att man inte behöver tveka till att ringa till oss. Okej, så att även om jag använder min helpjurist i 200 timmar så kan jag göra det och det kostar mig ingenting. Nej, och jag får det. Precis. Bra. Så funkar det. Låter tryggt och bra. Ja, tack för det. Tack. Då vet ni. Ring till Help om ni har någonting som ni vill dryfta när det gäller vardagsjuridik, så hjälper vi er.